Hej, kompisar. Upptäckte jag glömde tvätten precis och upptäckte att det låg en bok bakom ytterdörren. Utanför dörren som inte har sett. Så vi kör på det nu. Det är ju från Höganäs, inte långt från Malmö. Det är 10 mil väl. Japp, nu kör vi nu. Jag tror jag vet vad det är för något. En bok är det. Köp en tröjan. Vi kan få upp den plasten här. Utan att klippa innehållet. Nu så. Perfekt. Så. Höganäs keramik kanske det är. Nej, det är det inte. Nu ser vi vad det är för något. Jag tror jag vet vad det är för något. Ja, precis. Ja. Inslagen i tre trädgårdar är stadsmiljöprojekt. Okej. Okay. Det kanske är någonting med här. Hittade rätt på Ljunghagen, jag vet inte. Okej. Okay. Just den där, va? Ja, okej. Okay. Ja, det är den här, va? 103 Norgehistorier. Från Norsk Hydro. Elanders i Kungsberg 1985. 103 Norgehistorier. Tack Danne som deltog med era Norgehistorietävlingen. Tack Olle Nilsson som fångat den norska fjällen i sina teckningar. Tack Elanders Rekri för att ni gjort allt, alla skratt, trots alla skratt lyckas trycka det över en tid. Och ett varmt tack till den svenska folkhumorn. Hall och Sederqvist har producerat boken. Nu finns inte Norsk Hydro. Jag tror de bytte namn till Jaja med samma sånt norska vikingaskepp. Och så är det något sånt oljebolag. Visst, du drar en vits då. Tack Sverige. I maj 85 sker en tävling för landets oljebrännande villägare. Tävlingen gick ut på att man skulle skicka in sin bästa norrhistoria till oss. Och därmed en chans att vinna upp till 3000 liter norsk olja. Vi fick ett över 2000 svar. Många av dubbletter, men det var ändå en fantastisk spridning på historierna. Några av de bästa har vi valt att publicera den här boken. Helt vill att du låter bli att räkna historierna. Antagligen stämmer nämligen inte alls med bokens titel. Typiskt norskt fenomen. Vänliga hälsningar, Sven Aurel Andersson, verkställande direktör. Det var namn på Norsk Hydro. Här är alla vinsterna ju. Vem som vann dem. Nej, vi tar bara. Till exempel, varför kör norska motorcyklister en pyjamas på? Ja, de ligger kurvorna. De sover de kurvorna ju. Har du hört att Norge börjat köpa upp alla svenska körspärr? Det var för dig. De har gett sig fan på att få ett eget kärnkraftverk. Ja, kärnorna i körspärren. Vet du för norrmän har du byxorna med oljebilt? Ja, det är ju när oljan läcker ju. Det är alla som har skickat in dem här. Norrmän har hört att man kan spara olja om man sänker rumstemperaturen. Så han har kylskåpsdörren på glänt. Ja, det är bra ju. Ja, det är många roliga säkert. Ja. Jag tror det är den sista, det tror jag ändå jag saknades av Norsk Hydros, Norgehistorier. Jag tror detta var första, jag tror del 2 var första. Jag tror den här del 2 var första, jag tror det var rätt roligt gjort. Jaha, den verkar som den första. Först i höstin 85 hade vi tre tävlingar, den roligaste norrhistorien. Vi fick tusentals svar så vi fick en bok med den vackra namn del 2. Finns visst ingen del 1, men konstigt så kan det vara. Många historier känner säkert igen oskyldiga gånger. Några uppbetar 103 finns även med del 2 och misstag vi säger. Därför finns det att inte har läst del 2. Jaha, den är först. Och den är nummer 2. Ja, pris 4 kronor. Jag tror jag kört om Tradera. Ja, det är de första. Jag tror det är den första och det är tvåan. Jag tror det är så. Ja. Jag tror jag har alla nu. Och då är det en. Hydro. Svensk-norsk. Svensk-norsk ordbok. Alltså gulleböj, banan. Nej, det är ju inte heter banan på norska. Där är det en. Jag tror jag har alla nu. Hydro Greatest Hits. Pris 30 kronor i livets kratt. Jag tror man fick den gratis om man var medlem på Norsk Hydro. Jag kommer ihåg när jag var liten gjorde vi det. Det fanns ju i Malmö Norsk Hydro. Så det kommer jag säga att pappa kan köra bort till Norsk Hydro och få den nya Norgehistorieboken. Jag visste han bara. Så någon av de här är från min barndom. Nynorsk vintersport. Bengt Göran. Och sen har jag hittat dem på Loppis och sånt. Jag tror de här är från min barndom. Jag tror de här vi har fått gratis. 70 nynorska OL-grenar. Och norsk jämneslöjd.
Alltså fjärrkontroll sätter på en pinne. Varför? Ja, jag tror det är faktiskt alla. Yes, ni får så gott. Så ses vi en annan dag. Ja. Hejdå. Där har ni den. 103 Norge-historia som jag tror är nummer 1. Jag tror jag har alla nu. Japp, ha det gott på er. Framkom.